Her er først dommeren av Øtlen til senaste FAXE kondi stebafinalen av kvinnosøyene. Og til jenter Ajaline til VUF som her kommer av Øtlen. Og så Heina Fjers som nu kommer av Øtlen. Og vi skulle distast om FAXE kondi steba 2024 for jenter Ajan. Og vi får bare gjøre Hatlar rører noen år nå. Så det senast och kvinnolägarna röpte upp till Årsens FAXE kondi stefafinaler. Här tja Genton Ajan. Det Heina Fjers och VF som färra brösta samman. Och utan det här finns ju så jag kan veta så kommer från Stefans att det är VF som ligger åtta i landskapen i så här deltene. Men jag skilte jag sen lärna att det är kanske ett Heina Fjärsli som kanske tar inte spela vid somna timelagar som har vi redan Neistin och där. Här översiktligt listan så är det ju mest till att det är som SMS-lägare vi och med hitcha listan Chavi så är det Maria Peter som vanliga ständer som vanliga spelar vi Tamo Vax nu SMS-ställtene som Lars Björka luktar gott och det som vi såg Rakel Borgerle Johansson i halvfinalen och sedan Vax nu. Möjliga flyr i Eisne, just i sjö faktiskt. För Heina Fjärs här Eisne näkra flyr, Sol i vinter, satt i SMS-ställtene, Lea Lava Brocki, satt i SMS-ställtene och så, men Anna Elisabeth Hasen till Veje och Karin Ekholm som är uttryckta till A-landsliga kvinnor. Så och så här alltså att lägga vi Eisne märke till flera av EF-linjen som Eisne spalte och 16 stepafinalerna frutja kvällte. Här börjar VF vid Ella Mario Rapa av vänstra batchet till Gunvar på Ardet Nilsen av Mine. Så
det just Gunva som det är bra här av vänstra backen. Här Björk och Örsjögäst är Rakob Borgarle Johansson och högra backen. Och att det är Gunva Bard efter Nilsen. Vi är en utsökt och har vinner dagsens första brottskast. Rakob Borgarle Johansson för att ta det. Och skorar. (1-0) till VUF efter brottskast från Rakob Borgarle Johansson. Manglar nämna Hattlo Haldansen tja VF av vänstra vånche, Janne. Här är det. Och i stället Karen Ekholm. Tja Heinafjärs så skorar första Heinafjärs-målet. Så Berlin etnast vi Malon och Sunne för stöden för Haldansen i övergång så det går nog att Rakol skiftar kurs och man måste högt till Björk och kvart Heimstjärnen där i botten. Lea Cecilia Lava Brocki via gå målen. Så vi röjnas vatter här där Iris har strykt. Oj, bötter läpper av Honton tja. Tja VF och så är det en öppen stöva här. VF är inte i ansnar och inte släppa bötten och tölja. Så tar vi första ivetalstöva. Tja Heinafjärs. Lea Cecilia Labrocki missar bulten och så må vi vinna bulten efter ända efter tja VF någon. Eden Maria Rapa och vänstra backen. Färbulten här från Gunvo Bard Nilsen. Där Amelia Aknarsson till Johansson kommer att strikna. Att det är Malvern ut VF ner. Så Eva så sitter och börjar tackla här mitt fyra. Rakob Borgarle Johansson och hon stannar sig läsan och ja så är det och sign tackling och i Heinafjärsvärden. Tack Ostar. Kon var bara till Nilsen för att attacka brottskastet. Och träffar Stjørnan så skön. Anita Dahl. Ständer för och i Heinafjärsmålen. Bulten för Stjørnan. Träffar Malvern och Lucinder så för bulten inte in. Kommer Rakten Petersen och Strik när Heinafjärs är Anna Lisbeth Veje. Skorar.
Gunva. Eller Mario. Skjuter om för det. Plås till Karina Ekholm. Hon skorar väl. Skulle han försöka få Malvern sig in till etnasta isne. Karina Ekholm. Skorar för ett land fjärs. Ekholm var bara till Nilsen. Röna finna. Rakovsen högre. Terra tacklar här. Gunvaster. Plås till Ellen Marie eller kvart. Innan att strikna till Gunvå som runt här. Och nu just Heina Fjärsarner fullmanna här. Och där stjälar bulten. Ann-Elisabeth Veje kommer in här. Och hon må få bulten att sträckvätt. Etnasta Maria Peter. Jag var det stora Bjärtjänk att köra här. Maria Peter vid Rimmar Bjärtjänk. Oj. Taktisk med här så han bräster men inte av oss i korsene. Iris Jakobsen Neistin kom in till för VF för rödscene. Kommer upp till skift någon här. Det Amelia Aktarsson Johansson var till Gunvå Nilsen till Amelia Rakol. Och skjuta bak till Fencha Malvern. Och länker bulten fram. Men Trobolt har fått oss här. Och tar vi Onek Fett. Tja. Toro råd efter. Gunva. Till Amelia. Rakol. Skjuter. Atter Fencha. Annie total och i Heinaversmannen. Så länge bara fram efter som Atter med sätta tjäna fjärs. Och så sen tre vi ner här Sverige center rättliga stärker och att det är en stark tackling här efter. Här. Att det tackling går i Heina Fjärsmallen. När Fjärs Sverige skulle säga. Vi är skott men Anita Dahl helt långa troplagar här så skott någon. Så fäller kött fram med tre. Heina Fjärsarner. Lea Cecilia Lava Brocki. Ann-Elisabeth Veje. Kött ut mot högre. Och så åter Bjärtjänk från Mario Peter. Stor Bjärtjänk från Mario Peter. Vi är fast uppe. Gunva. Vi tacklar efter. Nu tackling efter. Vi är färdiga med Gunvå här. Tacksara plås men tar vi lastat detta. Det Halla Haldansen som kunde strikna efter övergång och så är häptiga lydes under vi är färdiga. Rakul Borgarlo Johansson. Skjut uppskott. Som står i mål efter att ha gått upp till. Och Heina Fjärsarner kvikar Asfär Astrid. Vi tar råd efter. Så står man 5-3.
Rækul Borgarle Johansson har skorat på i malen i VF i dag. Tidlig som å være omkring her at distren ligger nå til Heienfjørsferien som har tæmmet alle støvene. Og særlig har hentet ned av mine til VF. Gunvar bare til Nilsen fer etter fer inne vi etsøkene her til få Heienfjørsjentene som oftast tacklingar av. Slipper hon mot Reinon. Vel vi her til Rækul. Skipet der kjennes under nødtjen vi her. Det Amelia Aktan støtter, vi Gunvo. Og til Rækul og Kværs bøtter han laser og Heienfjørsjentene. Slipper ikke varvet han. Lea Brocki hever strakken om at han fenger han. Her hoppskott fra VF her noen, men bøtteren for om han fyrir. Her finnes atter i Allebø. Mann vi Anita Dahl og i Malnon. Tora Råd fra Vinstra Vondje. Anne-Lisbeth Veie av Vinstra Batchi i Støvnjer. Her da Lea Cecilia Lava Brocki. Og høyre Batchi var da Karen Fossabrygg. Og så Karen Ekholm og høyre Vondje. Inn i strikning så i vinter. Her vi her nær. Kjøttet her av her. Kunne være bara nøtter vi til Amelia Aknarstøtter. Rækul, Amelia, Gunva. Atter Røyna Snæs å lese, med tacklingarna Kjerska i Heienfjørsferien. Maria Peter i Malcha VF. Av Vinstra Vondje Hatla Haldansen. Av Vinstra Batchi Gunva bara nøtter Nilsen. Og Mien Amelia Aknarstøtter Johansen. Og høyre Batchi Rækul Borgarle Johansen. Og høyre Vondje Bjørka Luktangøtta. Og strikning timeout til og vi levende. Han var ikke ordet å finne skil og spille til oss her. Allopslige. Kommer i nærmere tvøytester, selv om vi kunne, men til akkurat av marsjentletenes, men oftast rettene Heienfjørs med en marsje. Og vi erfarner kunne så sutja Heienfjørs hava økte på en mån og på 3 mål. Og jeg sånn distan som tidlig som å være en vergedister av Olvara. Neistin bærs 5-2. Meine til marsja rekord etter torsen av strikene, men nu kan jeg mest til minne noen til at det ikke samsvarer listan som som bølten her. Så til vi fyrvarne. VF, annars Amelia Aknarstøtter Johansen. Hvis man vinner som mot høyre, så inn mot sig til bølten ikke vunner i frukast. Tacklingar av Amelia har noen stepp i bølten. Gunva, Amelia etter. Gunva. Og hoppskott fra Emilio, og det sitter av bra vel. Amelia Aknarstøtter. Johansen, minkar månen i 2 mål. Vi går en hoppskott her.
Han har fjärsarner. Och jag alla bjatter. Så det vinter. Spelar upp och så för Anne Elisabeth. Halster till vägen strax. Så dröjer för och skorar. Anna Malicha. Anna Elisabeth på att lavera. Kostar en utvisning samståndes efter en utan sammanbrest. Och i mitten Rakol och Anna Elisabeth. Maria, Amelia, Gunva, Atla Amelia, och Elle Maria efter, och Gunva. Håndsdamen uppe här ska helst komma skott och ta vid från Elle Maria Rapa och Maria ska Anita Dahl Bjarkar. Och så kastar man Tomal nu han för fram i. Och han för fram i. Anita Dahl efter vid Bjarchenko i Heinafjärs. Malnon, här finns gå hjälp från vägen i Chelsea här. Vi har krossar ut ett truppelskott här VF. Alle Barner. Men här halda vi samma träste. Gunva. Här går screening och så är det no öppen Gunva Nilsen. Räkar stans ut. Han har försökt kurrelsa hem igen. Tar vi Tora Roat efter vänstra vänche och hon skorar. Ja. Att det tungt att värsta Taimal utanför som vi är nu. All upp i ett nast. Opera väl. Här få sett en köla och i Heinafjärsfärgerna kunde vara bara till Nilsen för Jöknen, men bulten släpper akkurat inte nå längt in av stansna och förut. Bulten sin läser. Vi får få Tamran då natter. En kunde vara efter. Eda Maria också nervi och kvar för spelten. Vi får vara vid natter. Men också här nog stänga skott natter. Eda Maria Rapa. Oj. Här Malur står i fjärrstav. Eda Maria Rapa. Sänder Malveren ska vägen. Gott hoppskott och så är det 3 mål Ammoni efter. Lea Lava Brocke till Kärna Fossabrek så för Anna Elisabeth Veja det bara. Så det Kärn ut till hinna Kärna. Och vi fröka stämt av en Kärn kom för Jöknen och högra vantje. I resten sänder Titch Staverasös om dessa listan. Jag sänder äldre. Jag sänder äldre. Heinafjärsli. Gott skott i här. Men brukslagaren tar vi rösta av från Elisabeth som fick snära bulten i Malmö. Här rattlar Nekver och 16 läkare tar vi FN. Sambergar har Heinafjärsarner med annat för Allansis läkare i Neistin. Andra dam här, Anna Elisabeth Veje. Vi skjuta fram i. Och så länge bulten fram efter. Men Heinafjärsarner ränner rätt efter. Och Anna Elisabeth Veje hälsar för ett nice bättre och tar vi en utvisning till VF-aren av vännen. För taktens namn. 3 mål till Anna Elisabeth. Och så är det 4 mål av Måne. Anna Elisabeth Hatsletter Veje.
det Maria Rapa. För att det ska skåta stäna och släpper köra svart armen här ett tacklingsnamn. Karen Fossabruck tja Heinan Fjärs som hever tackla väl där. Så Rakul Borgarle Johansson. Till Amelia Aknar stöter Johansson och satt opera väl detta skottet. Och efter det här och 16 läggare som skiftar bollen söna mitten. Hessen satt som nälter upp i målet någon. Rymmarskott från VF-mine. Plats till Karen Ekholm. Annar av Alans slaggar någon. Tjaldur Fjärs. Och hon skorar. VF-aren just fullmanar om 30 sekund. Skulle ganska ge sig en ätsökningna alla här om 30 sekunderna. Här är det Maria Rapa. Modomin till Amelia. Rakul. Till Amelia också när vi. Ganska när vi tja VF-aren och så ändå där vi kommer så här troplagar här VF-aren. Kommer igen. Oj, släpper där bara fram vid tacklingen här. Han försöker ner kvar för just vid att där släpper bollen sönder till Viltarlia. Och så ändrar han. Vi har sett bara Chile in i cham. Solé Vinter men rimmar bjärging från Mario i VF-mallen. Maria Peter. Som har skott till nere vid vänsterståndsna. Och Bjarkar. Deutsche vi alltså först ja VF nu. Konvoj kombinator. Amelia Button, Rakul nu. Oj! Ja, så för 17 nu kör VF igång. Finns ju flera gå hoppskott. Från VF har någon i dem. Heinan Fjärs skiftar centralt till kommer Rakten Petersen i nattra sekna. Och här Karen Fossabruck vid Jöktenbrotte teker VF värna bollen. Halt i köra att här gå om att här snägg vant i affär. Vi har sökt ni här men ta ser backen så tek så bra. Anna Elisabeth Veje en hör om brottskastaren skorar. Anna Elisabeth Hallstötter Veje vid så någon fjärde målet. Oj, jag skott. Gunvar på det Nilsen vi har någon kvigonskott som jag ska vara pura ärlig. Tog jag med bollar. Gå i som att det var av vi att skulle skjutas där. Rymmar mål. Och han försöker räcka ståndsna. Fajt av målet fram och någon annan vara första målet så Konvo. Här och kommer där fram till målet. Inte 100% i Jan var bollen för fram i länge bollen här att till Kärna Fossabruck vill tackla.
Heinan Bjørsjøren spelar väl att dra vänstra vång. Här hever Tora Rådötter, nu finns ett 3 mål. Amelia Agnarsdötter kommer in mot Kvaverda frukast. Heinan Bjørsbergen för att crossed VF all upp nog så väl där. Så narskast en skott där till Emilia och go Bjørking. Anita Dahl. Heinan Bjørsbergen för Köttimbe. Anna Elisabeth. Och mot högro. Det är Teresa Jakobsen kom in. Kärne kom fram med sinne. Maria Peter läser av Ångren Bärskan skjuta ner i här. Ständer fyra. Gunva. Vart Lamiljer plåstar skott. Och han seffer på inte punter. Shot ball hotna. Och fish in men ta ända så vi en frukast för här tackling och skottstone. För öliga fyra då skott här. VF-skytten. Amelia Agnarsdötter Johansson. Som att det Eiste spalte Center 16 final Fríggjadagin. Han körde flyer av Leifel och Neistin. Här ända David Happy mot Neistin. Men hon driver här i alla någon. Utan Salup Cha VF. Gunva. Och skorar väl. Färs ett annat mål här. Gunva bara dötter Nilsson. Gunva fria bara dötter Nilsson, ja. Och här vi för en om att få hämta bollen men han efter häftar för han försöker och så där Lea Cecilia Lava Brocki som förfädrar hon för touche kakten ståna kommer att vinna jökten. Här Teresa Jakobsen. Om att vara plats arbetar vi Rakten Pedersen och Sikne. Men det är nog att ta samman om Chamber applåser. Lea Cecilia Lava Brocki. Och mot vänster och utvisning till Hanfjärsjärn för att slösa skott ja efter att domaren har bruksla och så orsaken till att ta över nu domaren orvakten här och lite shuttle mesh så att till skaftskrass ett utvisning. Det vill säga att nu för VF stanta som omtar hävande utvisning men till Hanafjärs som äger utvisningarna. Nej, det får rätta det att halva ner. Och i vad det sägs skottar någon så är Kila och Ivelit av stövna. Trutcher minuter extra för att hålla inte. Vi är färner. Till sångsväkt att ha strusser väl innan till den distan. Efter han försöker hade hon ökat han lött då. Kunde micka ner i 2 mål månader nu. Ja, alltså gå att säga det tvär flyer jag vet någon inte just nu just han försöker. Jag är inte full man här. Men tar nu alltså få Leygardagin chassar när att Rakel Porkala Johansson vinner Sundsvall högra backen.
sluter sig fram vid. Heinald Fjärs, Astrid Alube. Lötje, Hitjaren och Lustaren. Så att det tvärtja vi så mycket grejer om. På sätta, men det var det heter var Maria Peter och tvålt på ett mot Tom och Malmö men för fram i. Maria Peter vi rimmar Bjärtjegaster. Och här kunde hon av Oliver Applåslöv i hela Steva-finalen efter. Det är 22, här är händan finalen lever väl och vilja. Men nu VF vi går en löt under senaste. Jag fick just stäcka henne för själv upp någon och matchadingen är börjar vara lite sinne tuttare. Men här är det lite samsvär vid listan i Hävi och numren så är för att uppchecka det i hållet. Här bara här är nästan så han försöker någon att spela sig öjliga väl. Och i köknen vid Kärne Fossabrik. Det blir hennes första mål i dag. Kunde vara bara till Nilsson för att frukast här. Till hon och i alla töjna björ av och söker att vägen och för ett tvåtester. Snittskott från Räkvold Borgarlöv. Som nu skjutit 15 mål. Räkvold Borgarlöv Johansson vid en renneskott som jag tycker inte man lägger något som bant ovanför vägarna. Och så fär hon men som vi ska någon storspölten så vägorst ner i malhåttna. Så 2 mål Ammonia att det är 12 touch till ha en halvfjärs som vill prata om tingene nu där här 25 sekunder efter av förra halvlek att öka på 3 mål efter. Så kommer vi bara läsa matchen den här kött samstund som vi har här. Räkvold Borgarlöv Johansson har skorat 5 mål för VF. Amelia Agnarsötter Johansson 2 mål. Elin Maria Rapa 1 mål. Gunva Fria Barardötter Nilsen 2 mål. För Heinald Fjärs, Karen Fossabrik 1 mål. Lea Cecilia Lava Brocki 1 mål. Anna Elisabeth Hallstötter Veje 4 mål. Tora Roadötter 3 mål. Och Karen Ekholm 3 mål. Ja, jag vill säga att vi är färdiga hött och vi är fäcknare. Vi stöts de här klara vajta. Det klarar varvajta. Hesa händan 2 måls månen. Och ståan just den samma tja Heinald Fjärs. Det här var missnökt där vid 2 måls månen. Vi är glädjare för 3 måls mån. Det här var 15 sekunder efter nu. Jag tar för i övergång så lever Anna Elisabeth. Det är plats till Leo så högra batcha helt om högra vån Karen Ekholm skorar väl. Och vi är färdiga 22 för att helt så är stäckor och Gentor Achan FAXE kondi Steva-finalen 2024 en hållag efter Kvinnur i här och i stora FAXE kondi Steva vigeskiften Heinald Fjärs hava månen är vi ivlotan här och i stetsnon men vi är färdiga hava visst att här inte så syfta och inte så eller något sätt ska ätnas men till månen akkurat nu till att dessen i mitten här på från guvernören här är alltså Heinald Fjärs som hava ett vet mer häftig i sönon varje stövon så 13 touch till Heinald Fjärs och det här blir spännande så tja om VF kan att det förra jag vill bara att skapa spänning i händan desten.
Så att vara till drejer, da nu det drejer och nu brukslig gång för Hesson öron hållaren och i Kenter Achan FAXE kondi stepa finalen. Kvinnur senasta stepa finalen av Kvinnursøyne hetta FAXE kondi stepa vikskiftet 2024. Her leipa Heinafjärsarna Kär Nekholm, ja, Bøltren kläppte med hånden på en av vägen. VF-bärjan vinner första stitche och i sättna hållare. Här kunde Frøya Bardet till Nilsen. Lägger Tromsø till Räkul Borgarle Johansen. Amelia Aknarskötter Johansen vinstra batche. Här kunde Bardet till Nilsen. I mål Maria Peter av vinstra. Vonche. Ska se att hon håller till det. Inga striktet för en Marsta rekord efter Torsen. Och högra Vonche Björk av Luktargöto. Av vänstra Vonche Louis Davat efter Magnussen. Heinafjärsarna nu att Tjaldur. Anna Elisabeth Veje. Helt om man högre till Karen Ekholm efter Karen Ekholm i sin fjärde mål. Iris Jakobsen kommer in och striknar till VF. Är det högre batche toppskytten till VF där Räkul Borgarle Johansen. Amine kunde bara dötter Nilsen. Bulten ner för mot vänster, krossar till Emilio. Räkul. Amelia efter kunde Amelia. Och Räkul. Amelia och väldigt samma med någon. Marie Anita Dalvi. Bjärchink och så är Maria Peter hinner någon vid Bjärchink pant efter. Här plåstningen av vänstra Vonche till Louis, men hon fär inte bulten. Hon fär inte bulten. Och så fär Heinafjärsaren hinvägen och vi får en om att få fädra bulten ner. Få goar händer och Heinafjärsaren bara ner. Här Heinafjärs alltså stannar vi Anito Dahl i Malmö. Av vänstra Vonche är det Tora Roat efter. Av vänstra Batche som nu har bulten av minen. Lea Cecilia Lava Brocki, Anna Elisabeth Veje Amini här. Och högra Batche Karen Fossabrick och högra Vonche Karen Ekholm. Och nu Karen Fossabrick och Jökten, men att det rimmar Bjärtjänk från Mario Peter och i VF-mallen. Så halvtid vi manglar att se Sola i vinterstrikning och Karen Ekholm och högra Vonche Tjaldur. Här är Räkul Borgarle Johansen och vi fick inte ensnack häpning i ett skottet som Tej Yrika och väl i förra läget. Lea Lava Brocki. Nu är det Oregva. Och halvt ända vi inkast till Heinafjärsia. Anna Elisabeth Veje och gå av inte. Sätter bulten väl ned. Det blir BFA. Gonva. Serga plus. Tajer Iris Jakobsen som sätter sig. Fyra. Värlägaren Tja Heinafjärs. Som han köjla. Och tjera störst lopp i Heinafjärsvärna. Gonva bara det till Nilsen. Gaknade till. För vi står här för en och Minkar Moni förra match. Här av vänstra Vonche Tja Heinafjärs Tora Roat efter Maria Peter att vi Bjärtjänk och i VF-mallen. Gunva. Räkul. Och för Bajta. Brottskast. Heinafjärs värläggaren ända år innanför sig domaren ner. Tessa Räkul Borgarle Johansen och Leipso Bajta.
Arnat Verjan kunde få oss här. Rakol, Borgar och Johansson för själva täcka brottskast emot Anita Dahl i Hännefersmallen. Och Anita Dahl vid Bjärking. Ja, det spektas också väl så Line. Tar vi också hur ettnast i en enda så ettnast där sin kanske sälja Malmö i röver här var på bara värde. Ser att det går i det. Här det är ju väldigt intressant med den tvärserska varje tvär gå Malmö men här Highland Fish alla bekantska har haft all lite så mera. Jag vill säga Köktonslaying en V-fall uppe. Ett lakvärt. Här V-färjan ständigt väl. Kröster han fjärs till att domaren G18 vidrale och tar på StÍF nu. Skjuter man fram efter men det är ett stort misstag att göra. Där tvåta men så är det. Nej, okej. Jag tror själv att vi är färdiga att få hända efter men så var det inte. Det för en fiskaren som får fädra bulten efter misstag. Ta vi för annars säger kröst. Highland fiskaren än så nu ut i truplar skottstöver. Att det är väldigt KVF som förfälter av alla i barnen tja. Highland fjärs, Neistin här, men så spelar han vågar Highland fiskaren och väljer han städer för i rött och lött då. Och tar det stjärnande. Och Mallebarnen klarar att få bulten vidare ta i flera tacklingar kommer inläggare. Här av vänstra Vonje Tora råd efter vägersmål. Fjärde målet till Tora råd efter. Och nu Highland Fish variant som för fyra. Iris kommer upp till att hjälpa till i skiften. Så Rakol. Amelia. Och välfärdiga Gunvo. Gunva Fröja Bard till Nilsen. Vi rymmar Finto. Och så här hör tacklingar med innanför marsk. Fight över fjärde målet till Gunvo. Oj, nu är Ann-Lisbeth Veje öppen och irriterad om att detta skott inte gör den. Och så ska jag säga lite mer med om att tacklingarna är inte innanför marsk. Lebron Arnold där. Och efter en vepare som har hänt i då Highland Fish alla i barnen. Klarar hålla fast att träffar. Signas ända där går vångskottet. Nu kör man i gång. Skulle skunda sig här näka. Han försöker ner till Lea. Och Böttel läser. Vi är för den här vann. Och vi har tacklat här. Och det var en utvisning. Till Leo Cecilio Lava Brocchi. För i min jag mäter inte ner att ta över Jason Echo av att stäcka i sån kjollopp någon kör VF. Men det ska ganska mycket med allt och klockan på att så går så att VF är mycket månader. Här var liksom värre efter V18 för Atlantisten. Kommer ner -2 stått för stätchen. Alltså det är här och 4 också över det. Gunva. Amelia. Ja, men så var det Louis. Åh, hon får otroligt väl jukt ner. Lite ju inte plats och lite långa räddningar för. Louis David efter Magnusson. Vi ser nu första målet. Teresa Jakobsen kommer i backchatten till Highland Fjärs. För till högre till Kärna Fossabrygg. För Anna-Elisabeth Highland Fjärs. Det är en plats upp på Shota och Baltren för Roman för
Blir frøykast. Aren. Heinan Fjärsjärn är all upp i Anne Elisabeth Veje vi en gång skott Maria Beder träffar bollen mellan Fredrik Korsen. Räkol Borgarlöj om han har högra vång till Björka luktar gott men nu är det Annika Dahl i Heinan Fjärsmallen som läser för jag vet inte om man får Bjärgestedt om man får och i syn är det bara. Men hentan Ivetaston Chavif etnast operetla. Heinan Fjärsjärn är vera fullmannar nu. Bera fullmannar här nu. Och där har vunnit så stöd när en mål här till. Och kommer nu öka på 5 mål helt där. Ganska se skafta där. Sen är Jonas Ontoston. Men nu ställer vi upp bollen. Amelia för fram. Här. Och där kommer fyra här vi kör och VF varvar till bollen. Av och smått med alla är Heinan Fjärslevne. Så vi är fatter. Vi neckon gång varje stöd efter här vunnen där bulten. Skulle ha kakt inte all upp någon. Räkol. Inna strig heter väl spalt. Och Iris Jakobsen. Helter hade kallt ta hon för. Och Malater. Vi är fjall upp här, eller Maria. Gunva. Där snätsar då. Och så. Heinan Fjärsjärn atter som stannar fyra. Är det värjorna som testas söna mittlen. Malvärden Neistin och atter. Sinterflär stör som ettans allopstiga. Så Heinan Fjärsjärn dysten. Kanske det här vunch någon. Ganska just häsar stönar som ettans också väl. Karin Ekholm i Malmö. Där tårar spela Rattlas Bukstad vunchen och här var lite alltså någon Heinan Fjärs. Är ju tøy till gera. Vi är farner Søljan men här ettnas rätt ofta så Heinan Fjärs. Minnet var 15 mål till Kärne. Vi är fel uppe. Eller Maria Rapa. Att Gonova. Så Rako. Gonova. Och skjuter här så kvar för bollen har han får han. En bröster hörs höllna ta i bollen träffar. Tvärs säger. Ja, luktar lite högt där som att ta var Amelia Cha. Vi är så för att få fältråd någon. Men så var det inte. Och nu Karin Ekholm på efter att blåsa ball upp här men Ferben och skårar själv och så är Monica var 6 mål. Istället för man står vid ner kan vara målen 3 och 2 mål. Så är det nu Hanfjärs som att det finns lagt ett brott och checkven här och lagt check vid mitten skulle jag ha sagt.
och 6 mål och nu Trobol av VF och här har törvat att få mer ettans all upp någon chans här. Nu går korter restaurera av FAXE kondi steffinalen tja 14. Fjørstan til Heinald Fjers. Kunne halvt kjøtt hegga VF-målskyttarna først her. Iris Jakobsen skårer sitt første mål i henne, altså 1 mål til henne. Rekord Borgerli Johansen 5 mål. Amelia Agnarsøtter Johansen 2 mål. Ele Maria Rapa 1 mål. Gunvar Frøya Bardøtter Nilsen 4 mål. Og Lloyd Davadetter Magnussen 1 mål. Heinald Fjers. Her da Anna-Elisabeth Halstedt Veie vi 6 målen. Somnais Kern Ekholm i 6 målen. Tora Road efter 4 mål. Här är Maria Rapa här näka plus och kvar ser domarna ner där sker brottskast. Alltså Tora Road efter 4 mål för han fjärs läser Silja Lava Brock i 1 mål och Karen Fossabrik på 1 mål. Här Amelia Aktarsson Johansson vid brottskastan i mål till Anita Dahl och i Heinald Fjärs mål. Och Amelia sänder målvärden ska vägen och lägger han bulten spekliga och i målet och tryckt i målet. Överstiget målskyttarna till just så till Anna-Elisabeth i backchetten Heinald Fjärs som skorar rättliga mål, 6 mål. Och så är det Wenkner som har steg för till mesta atträtt. Touchmål här var Wenkner på i mitten så och Anna-Elisabeth Veie att det blir tackla men klarar varveta Janvajna och Korsväckna. Så kan inte kötter tja vi för någon. Gunvar Fröja Bard till Nilsen väl kom igång där. Ja, Ida och Lån kom in av vänstra back Cha Heinald Fjärs. Det är bulten här. Inga sig ner förresten Rakten Petersen kom in i Anne. Här Ida. Vi är till Kärna Fossabrik. Anna-Elisabeth. Vi är ett lite och hon skulle inte bruka länge till av att lånaren hon fick första mål. Väl sett upp av Heinald Fjärs. Sast att Anna-Elisabeth Halstedt Veie hej och kvittan och bä omrörsler från Leygardagin och så får det flott vägen mot vänster och spalt shuttle högre och kommer jakten. Här Ele Maria Rapa för att land vägen och skorar. Ja, färda första fetet ligger som fram vid kanten av Leygardagin och så är det 2 feten som heter Sandförande för Hilde Leygardagin borster. Och sett bulten ner till här efter. Ida Ilon. En strikna. Här kommer till Raknel. Då Bjarchenk. Maria Peter vid en av Bjarchenk. Ele Maria. Väl Gunmo. Rakel. Högra vång till Björker som är här nere. Gunmo. Störska tacklingar innanför marsk och i Heinald Fjärsvärne. Ele Maria. Gunva.
frøykast. Bant av marsjen, og vi så Atlantisten her for inn og teget tvøydest av midt fire. Og Atlantøyna bant vi på kjøkkenen. Her, nekka plassen i høyre vantje, innan mina. Maria, her fætter bølten, sitter seg at hun hever han. Hvor det gått på, så hadde han nekka skund til. Her plass alltid. Men ikke noe mye. Og ikke frøykast helt der, og så fer han for Simen. Lea Cecilia Lava Brocket, Lanno Elisabeth Halstedt Veie. Helt om han vinstra, vong til Tore Roadøtter. Skåra vel. 15 målet til Tore Roadøtter. Og efter 11 målet til Heinafjers som kommer fra Anna Kvers høyre til vinstra vantje. Her 15 målet til Tore Roadøtter. Og snilt skåte, men til Anita Dahl som hever Kila støven i Bjarkar. Og nå halvtid er det stystren. Börjar av Volvara Narskasten i avkjør, eller hva? Frøykast, Berjan Tja VF. Var veit vonna, han lød jeg sett, men her Tidjesta Agenka i måte i noen Heinanfjær sikre, nå vi har gått 20 minutter. Gåar 20 minutter etter at spela. Ida og lån. Og Iva Maloi Heinanfjær salop nån. Anna-Elisabeth til Trola på bøltevis her, varvet dran korsene. Og så enda alt en tackling. Her som bølten er liksom hun at ikke sitter så vel i hånden nån. Nu ska jag skjuta. Det ger det här. Fjärde var ståndsta men bältet är på Ragnhild. Och rymmar Björking. Maria Peter. Ja. Det också stotta så här finalen chat här mot alla några gamla. Till att här är bäge lägger som har runt där från U16 deltagare och så Eisne som döms Maria Peter. Runt där främst kvinnodeltagare. Allt i en Rimmar Björking. Gonva till El Mario. Från skjuter här Anita Dahl och öppna fältcher VF här efter att annars kunde inte vi någon häpton skåta. Marsta kom några strikna till VF. Gonva. Verhelten. Och skjut hash med Malvern där. After go Björking. Anita Dahl i Heinafjärsmallen. Lyset skottet väl. Och så färra Heinafjärsen himmen och börjar tackla och sent. Till Lea Cecilia Lava Brocki. Som leper i köknen. Brätta vinstra backe. Anna-Elisabeth Halstedt Veie kan tacka för det. Och där ger hon vi en hör om brottskastet. Center Mario Peter ska vägen. Faj hästar över henne kända mål. Anna-Elisabeth. Och efter berglägare som rönter från 16 och så nu lägare som har rönter från Allandsen Neistin. Her, og i finalen i FAXE kondi stemmakampinjene. Fram til en bjørst. Her etter, jeg vet ikke om det her, rymmarskått. Fra Ellen Marie Rapa. Ja, etter navnet hever også å si, men her etter føren Svatjes og skåttarmen. Nå, efter ett vångskott från Heinafjärs, Hesefyr var det Helena Magnusardötter.
Gunva. Amelia. Så Gunva, så att det så rottefint här. Men här är det också orvaknar i världen i China fjärs. Är det ofta får ofta tackla vid två mot folkon. Nu skott från så gångt att galle. Det känns så väl att få så bollen och tömt mål. Bailey i halvtid har missnöjt alla sina möjligheter till just det. Vi är fina för och kanske att det var är för tja Hanna Fjärs så slässt jag med läste jag som minst i hött någon. Sex minuter efter Sheimal Amonem. Vi är farner. Senta Hatlo Haldansen och i övergång till Kaknuter eller Maria Rapa. Vi har det på just att tomrum någon som kommer vänstra vånche. Fjorda målet tja Ellen Mario Rapa. Heinan Fjärsjärn för att skifta fitt ut där. Helst och i att jag med att det är en sandrunt att detta faktiskt kom till stepe. Man får att ända sig timon. Nu att det är plats till Helena. Magnus Rötter. Buster Bridgen. Hedvig Zachariasen kommer att högra bonk. Skålliga. Vera Voisröj. Kvar ska vara där. Hesver Rickard. Rottefrontan. Tja. Gunvo Fröj och Bart Nilsen. Ita i lån framme så högra batche Anna Elisabeth Veje här Leia Cecilia Lava Brocke vi är till just Ito Atter som sagt högra vancha kommer en Hedvig Zachariasen här Anna Elisabeth tackling mitt för Atter att det blir en röstnar och så halda domarna där vill dra Lösnik på arm bättre släpper in till Frias X-spelare ju så men röstan som på efter var kommen. Eller Maria Tör. Oj. Ja, nu stämplar han allvar i dösten där. Tror jag senast då. VF-mål när kom nu. Här ser handen. Att det är harskott. Det är gott tröst och goa avbjörning av vänstra batche. Vi är färdiga nu till trycka på Mölagan. 4 mål av målen nu. Knappt på framens rätt här. Isabel läser. Här är plås fram efter. Där tackar Shea i första hjärtlevo. Skådar nu så kan Tjaldur komma också i Heinafjärslövne. Här är Amelia. Fyra mot högra. Här står man och högra. Vång till Björk och luktar men att det Anita Dahl ständer fyra och i Heinafjärslövnen och kanske är det just här transportningen om man av som Tjaldur eller vad som ger att Heinafjärsvänjarna tar stöv och till att be om timeout, like bra. Och här narskast mest som att det kommer någon stöv i här. Första avloppsmän där vi Heinafjärsmålen nu. Ja, ett mål till Heinafjärs nu. Kan äga det. Och ett misset när vi är fall kan nästan vara senaste ägaren. Och det där finns ju sett ända bulten i nätet. VF fram någonstans så tycker vi att vi kommer till haft en spännande dist. Detta måste kanske vara Anita Dahl som också räknar 80 stora låt i outjourney här. Vi är så Bjärgensnö. Heinafjärs Atrialope. Ito i lån. Lea Cecilia Lava Brocki. Anna Elisabeth Halsten Veje. Leva där, Ida. VF kommer läkt ut av värja. Skilla gott.
Anna-Elisabeth att sig fram hit till Neistin. Och detta måste så vara Neistin också. Fight över 8 normala till Anna-Elisabeth. Amelia Sommerleis vi går att söka ner. Björn med ver tackla. Vi är fast uppe. Gunva. Krossar till Mario. Och man vinner så på Chimis fram och han vill vinna. Och så är VF-banen Borster av Alvara också. Och ströst väl. Men han får själv upp i flyer lösner. Kommer röster efter vi övergångt. Anna-Elisabeth Weiver tackla. Lea om man har vänstra vång för att jökna efter vi Heleno. Magnus har dötter som skorar sitt andra mål. VFVn Gunva. Virhilten. Här till att färja Gunva och där blir en utvisning. Om fram där brottskast. Amelia Aknarstötter Johansson emot Anita Dahl i Heinafjärsmallen. Och Anita sätter sig punkt om för syn av Tjaldur Leiklot och i Hesson-testen vi en när Bjärtjänk. Malvärden är på mig en ver stärker vägnar på mig ver opera stärskar. Alla på Heinafjärs har synte flyer lösner. Med landa vi en riktigt av spurskom mångskotten. Och så kommer Rå Elmar sätter Åsa in för Bötliga för vi är så lite och lån. Vi har stjält bulten. Här är näga plats fram efter. Vi får en för dribblande. Elin Maria Kjernfjär finner väl Emilio och så åter. Kanonbjärging. Från Anita Dahl. Som kanske är så allvara stämplas in i testen om kvarskak dagsläggare. Faktiskt inte så ivalest. Och StÍF att ta med boyen. Maria Peter vi rymmar average VF-mål nu men tar vish no mycket. Steipe fair till Heinafjärs. Vi stövne 22 och 22 över Heinafjärs vunnen. FAXE kondi Stefan 2024 för Gentrajan. Heinafjärs fick skapt sig detta månaden på en 4-5 mål för Hållaget. Vi är farner Hingoi hötte vi attacka. Fittar Pasha mån natter stått för stätchen var månaden ner 2 mån. Men närgen till gjordes det inte ordentliga. Och Heinafjärs Steipa vinnare. Efter detta vi kunde läsa matchen och kött så som är skrivet där. Och vi börjar vid VF så är det Iris Jakobsson vid 1 mål, Rakel Porkali Johansson vid 5 mål. Amelia Aknarstötter Johansson 3 mål, Elin Maria Rapa 5 mål, Gunvar Fria Bardet Nilsen 6 mål och Lloyd av att det är Magnussen 1 mål. Heinafjärs, här har vi Karina Fossabräck och 1 mål, Helena Magnusson 2 mål, Leo Cecilio Lava Brocki och 1 mål, Anna-Elisabeth Hallstedt i Veje och 8 mål. Tora Råd efter 5 mål, Kärne kom 6 mål och Ida Ullon 1 mål. Och vi Hesson så inser vi Heinafjärs ersättet luckar vi Hesson Stebnon. Och om en löte blir det senaste Steba-finalen av Utlån. Hetta FAXE kondi Steba-vikskiftet och tävlar Dranjerajan, Neistin och Heinafjärs i Bresta samman.